Halden. Halden är med. Kibbord, sådär, ja. Mora är med. Christian Sande med. Kalvarasti. Nydalen. Lillomarka. Tisaren. 260 Skogspojkarna. Och här nu är på väg upp på bron. In i follan. Jesper Lysell alltså i täten här på den första sträckan. Ren spek alltså. Tar hem första sträckan i årets 10 mila. Kommer här in i follan och har bara några meter kvar att springa. Jesper Lysell alltså för ren spek. Och sen kommer hela gänget där bakom. Ja, 25 lag till förvarningen just nu. Där sätter då Jesper Lysell sin målstämpel i efter den första sträckan. Och då har det gått på 68,5 minuter ungefär den här första sträckan. Och man gick lite under alltså. Snöt han sig eller körde han hyschgesten? Jag vet inte det. Vilket var det faktiskt. Det såg ut som en någon blandning. Men vilken start Halden SK får. Christian Sand från kanonstart. Kalmar Rasti med riktigt många storlag. Christian Algers imponerar ju. Ja, och här kommer också var väl Paul Mors där med Jonas Munte som också gör en jättefin första sträcka som 11. Jens Rönnås för Täby. Vekalären Veikot är därefter. Tisaren, Densen, Torunson i stät, Halden lag 2. Ikalisten hos Voima, Hestra, Linköping, Entvenui, Frol. IFK Lidingö med. Leksand, och här har vi Vajakoskentere. Här kommer Frost också för Malung. Han har gjort det bra. Entvenui kommer fler. Kolmården, SNO är med som vanligt. Alla är där. Tyrving är med också bra. Och Igitsa, och nu blir det lite tyst. Och Simon Hector för Snättringe där. En jättefin första sträcka av junioren Simon Hector. Nyköping sist in i klungan och de har ju Vängdal på nästa sträcka här. Riktigt bra öppning för dem ju. 35 lag har växlat och alla de lagen inom 53 sekunder. Carl Godåge här kommer nästa gäng. Carl Godåge Kås, han kanske försökte sig på någonting då. 322 andra. Angenemi Anko med. André Ramov är med här. Kör första. Han brukar köra långa natten, trodde jag. Mm, han skulle köra långa natten i uppställning jag såg tidigare veckan, men de har bytt där tydligen. Nola Skogsarna stämplar. IK Hakalspojkarna är med bra här också som 39, 1.26 efter. Där var Erik Johansson. Ja, med Erik Johansson 1.28 efter. Lynx stämplat som 41 och här kommer Unge Svensk då som 42, 1.36 efter. Man har gjort det väldigt bra så här långt. Tänk att springa 13 kilometer och bara 1,5 minut efter in. Men nu är det svart. Mm. Lag som inte har varit här som har ätit innan, IFK Göteborg, har vi inte sett än så länge tror jag. Det är just nu upp mot 2 minuter sedan första laget stämplade här på mållinjen. Och vi väntar på ytterligare lag på väg hit mot växling. Det är den här, jag tror det är den här. Vi hade ju en liten lucka där ute hos Anders och Robban där mellan första och andra klungan. Det är den luckan vi ser här just nu. Och det är nöjda grabbar som vandrar nu mot utstämplingen här och bara vill få grönt ljus alltså. Man har gjort en kanonsträcka men är mindre än 1,5 minut efter ledningen när nästa lag är på väg in vid den sista kontrollen nu igen. Ja, och det kommer att bli ungefär 3 minuter efter på nästa klunga som kommer här. De har tappat lite sen TV3 där ute. Ja, det har gått fort där. Jag tror det här runtvägvalet gjorde att det var kanske folk som inte tog det sen. Korsmenko och Gävle där också. Det var Järlas här kommer först Linné, men det är Linné lag 2 det där. Och det var Järlas tredje lag, så första laget har inte kommit än. Gävle OK stämplar där ute också. Och där är Järla ettan också till den sista kontrollen. Och här kommer det många lag och de kommer nu också IFK Göteborg där, kunde vi notera. Och alla de här lagen på väg in till växling. Vi har 60-70 lag ungefär som har stämplat vid den sista kontrollen så här långt. Ja, kom en 30 manna klunga in här då, men först då kollade ner lite halvsolo med David Lindfors såg det ut som. Erik Lind körde ju där givetvis. Och nu kommer då den stora andra klungan och klockan tickar ju. Det kommer bli upp mot 3,5 minut då när Järla trean är det va? Strax före Gävle OK och här får vi in lagen då. Järla som sagt Gävle OK med 44-45. Trollhättan, OK Järf Degerfors, Råden, Hellas, Stora Tuna lag 2, Järla lag 1. Söders, Tyresö, MS Parma, Köping, Kolsva, Helsingin, Storinstedt, KV, IFK Göteborg, Ulricehamn, Larvik, Hiden, Kertiet, Kangasala, IF Brahe, Toro, Metsäkäviet, Hemmelina, Storinstedt, Skogshjortarna, Nordväst, Sunta, Toro, Metsäkäviet, Västerbergslagen, Hagaby, IFK Mora, OK Kåre. OK Rion, det är intressant. 4:10 efter då. Det är många som är nyfikna på den. Ponke Kristianstad stämplar. IK Trian, Rasmus Palmqvist, Ronneby OK,
Tar lite på utgående, Vänersborg. Bara väldigt lag in. Tyrving, Ickalister, Noise Voimar, Åko Tranan. Ja, det var Hellman, va? Så Peter Öberg ska ut. Eksjö SOK, Skogslöparna. Hauno Esisu. Åko Hellen, ja. Erla IF 2, MS Parma 2. Ravinen 1, 4,5 minuter efter. Martin Lindskog där, ja. Lång 100. Sunta Jyväskylä 1, Vareg 4 och 2. Vilken klunga det som kommer här alltså. Var det HP:s första lag då? Nej, andra laget. Andra laget första laget var med i första klungan. Lillomarka lång 2. Ljungqvist gjorde en kanonsträcka där för sitt inkakaspojkarna. Och Couture. 111 lag har växlat på den första sträckan. När? Ytterligare tre eftersläntare kommer. Arboga OK med Per K. Jansson. Skåneslätten var det här, va? Ja, sladdade sist i den klungan. Och sen ett vitt lag, Asker SK med Vegard Gullbrandsen. 113 lag till växel då, 5.08 efter. Det är bra gjort på en sån här lång 13 kilometer. Och man ser ju en del lag som öppnar lite hårdare än andra ut där. Tampen Pyr inte ser ut att gå på riktigt hårt. Men den här lilla luckan som blev från 1,5 minut till 3 minuter är lite intressant. Mm. Och vi ska ha koll på Linné också naturligtvis, som har halkat efter här på den första sträckan. Det har gått 6.20 vid den sista kontrollen. De har inte stämplat där ute än så länge. Nej, han har passerat Night Foxy ser det ut som inte heller haft i växeln. Ja. Nej, Emma var ju senast 7 och var det 7.20 efter. Ute hos grabbarna Skogsbiker där, ja. De borde ju tappat lite till därifrån också kan man tänka sig. Ja, det här 10 km loppet för ett par timmar sen borde ju kännas någon gång. Och här ser vi då stort gäng Lomma då. Det var ju 1,5 minut en stor klunga och sen kom då nästa jättegäng. Så det splittrades ändå upp här mot slutet. Det var ju 98 lag med inom 2 minuter tidigt där, men mot slutet så föll de ifrån. Och nu är det specksvart. Ja, nu är det en lucka här, ordentlig lucka efter de här 113 lagen. Och vi gör så, vi väntar och koll på Linné här, men vi ska först få en intervju också med Jesper Lysell som var allra först in på den första sträckan för Rens BK. Varsågod Frida. Ja, jag står här med frilluggasonen Jesper Lysell. Ett bra lopp på första sträckan. Ja, det gick bra. Det var väl ingen större misstag på min sida. Det var väl att man fick jobba kapp lite efter någon gaffel bara. Annars så gick det bra. Hur var det där ute? Var det, märkte man stor skillnad på gafflingarna eller höll ni ihop en stor klunga hela tiden? Ja, man märkte ganska tydligt vilka gafflingar det var, speciellt i början och så. Så, nej, men det gjorde man. Ja, din position i loppet varit, har du legat där bakom och så bara väntat på spurten eller har du varit fram och dragit? Jag har tänkt vad jag gjort för fel många år nu, liksom, för jag har alltid liksom gjort bort mig. Så jag har liksom kommit fram till att det var bättre när man var junior, man låg lite bakom och avvaktade och inte tog så mycket initiativ. Och idag gick det ganska sakta också så att då var det lätt att hänga med och sen var det bara liksom springa på i slutet och positionera sig. Härligt. Vad mönstrar Rens BK du på andra sträckan då? De slänger ut Fredrik Ingelsson från Rens BK nu då. Gammal Ockerbo-sonen. Okej, och vad har ni för ambitioner om man tar hela laget? Ja, 33 i fjol så vi ska försöka slå det i år då. Det är väl det som är förhoppningarna. Det låter bra. Grattis till bra. Ja, tack. Och en stor jätteklunga som ni ser här nu på väg in. Och var det ett Linné-lag? Det var väl Shabba Gösvagn där. Och tiden absolut efter på Shabba, då var den så mycket som 8 minuter. Ja, den är tuff. Ja. Den är riktigt tuff. Den är en mardrömstart. Nu kan man väl ändå få säga det, Ola. Och fler lag på väg in. IFK Umeå stämplar där. Niklas Aldén, är mycket press på Niklas här nu då. Att försöka få ordning på det här. Gör han ett riktigt bra lopp? Kan han ta in dem? Kan han springa fatt och få drag, annars kan det bli en väldigt jobbig natt för Oko Linné. Ja, skulle han springa fatt Oko Rion så tror jag han får många high fives sen i omklädningsrummet. Ja, 140 lag har stämplat på mållinjen. Senast där Jönköpings OK, IF Hallby med Lars Lundström då. 140 lag och här kommer Orions andra lag med DG. 141 då är man 8.44 efter. Vi ska väl reda ut det också. Vad exakt var Orion efter den första sträckan? De var väl i den här stora klungan som kom som andra klunga, va? Ja, de var 70 någonting ungefär där. 75 var OK Rion, de var 3.59 efter. Ja, men efter han tappade de 3 minuterna tidigt, Erik Andersson, så har han ju ändå hållit i det bra. Absolut. Han har gjort det jättefint. Lag 38 här är lågnummer på väg in. Det är Järlas andra lag då. Fått en lite knackig start där för dem. Brukar ju alltid ligga med fint annars med sitt andra lag.
Erik Bersell 9.21 efter tillsammans med Lande Håbro 9.20. Här kommer Emma Klingenberg. Ja, Night Foxes International, och vad hade vi avståndet där? Var det under 10 minuter? Ja då, 9.23 efter på den första sträckan. Härligt Emma, riktigt starkt jobbat där. Hon springer och plockar en hög karta, många andra killar springer på andra planket där. Bra avslutning utav Emma Klingenberg alltså, jag är grymt imponerad. Och ett gäng killar där precis efter som hade rygg på Emma hit in till stämplingen. Ja, jag tror Erik Bersell spurtade bra där för att komma före sin klubbkamrat i vanliga fall, och Emma Klingenberg. Här kommer Kristiansands andra lag. Inte heller de har fått någon kanonstart här. 157 då, Kristiansands andra lag. Över 10 minuter efter. 10.05. Fler lag på väg in då. Då är man lag över 150 då. Frolfredig, OK Hammaren. Där ska Jocke Ingersson ut. OK 77. Antoljan Urheiliat. OK Ravinen 2. Nydalen SK 2. Där har vi en till en ny lag 8. Angeniemi Ankori. De här lagen är alltså 10.26 efter på 165 plats som ni står och väntar på era egna. En förhållandevis tät första sträckan då, får man väl säga. Ja, absolut. Men det blev ändå lite små luckor där. Ja då, det är ju inte så att alla är med direkt. Men ändå så att de här lagen lite längre ner är ändå förhållandevis där, får man säga. Ja, det har du rätt i. IFK Göteborgs andra tredje lag där med Fimpen 169 och sen Haninge SHK som 170 lag så här långt. Ja, och då är det lite lucka. Då ska vi ta och titta på vad som händer under nästa sträcka. En lite kortare nattsträcka. Den här första mäter ju 13,5 km. Andra sträckan är ju lite kortare än så. Och det har vi där. Andra sträckan alltså. Där ska vi ut till samma tv-kontroll igen. Det är efter 3,4 km. Det är ju en gafflad sträcka här. TV-kontroll 2 sen efter 7,1 km. Vi ska ut till våra skogsspeakers efter 8,2 och sen då växling efter 10,4 km då på den andra sträckan. Och det har vi räknat 60 minuter. Och ja, det skulle eventuellt kunna gå lite fortare. Det borde lite på att bli tätbyte också. Eller om Fredrik Ingesson för Rens BK håller undan. De växlade ju först i alla fall. Det gick 20 sekunder fortare på den första sträckan än vad banläggaren hade tänkt. Så att ni som gör väckningsschema för natten kan nog hålla dem. Det känns som banläggarens schema håller suveränt. Ja, det har gjort så i hela dagen och börjat så på samma sätt på natten. Och vi har haft drygt 200 lag, till och med 207. Här kommer 208 laget in till växling. Är det IFK Göteborg lag 2 där i år? Det är det. Fått en lite tuff start här med John Persson. 12 och 15 efter på den första sträckan. Och nu är de alltså ute på den andra sträckan på det här som vi såg på sträcka 1 då. Då var det ju en lång sträcka där vi bara visade lite grann. Nu kan vi visa lite mer här på den andra sträckan. Ska vi lägga ut i bild alldeles strax. 178 lag har växlat och nu kommer 179 lag. Nu så, Eva, kan du visa den här sträckan ordentligt som vi såg första, på första sträckan lite mer schematiskt. Nu kan vi visa med gafflingar och allt. Ja, vi ser i alla fall en del av den första gafflingen. På första sträckan, alltså första och andra sträckan är gafflade med varandra här. På första sträckan såg vi att det var alla sprang runt höger vägval. Men nu var det betydligt fler. Bland annat Göteborg, Torun Metsen, Keviet, Pankristianstad som springer rakt på. Vi ser också att gafflingarna heter A och B. Och B är den norra varianten. Mm, då ska man längst bort där helt enkelt innan man har sin kontroll. Medan A har den här lite tidigare då, sen ska man längre söderut va, om man har A-kontrollen. Jag tror det som lockar med det raka vägvalet att det finns en stig de sista 300 metrarna in mot den närmare gafflingskontrollen. Så då väljer man springa över höjderna, men just nu vågar jag inte säga vad som är snabbast. Det är i alla fall mycket säkrare att springa runt. Och det gjorde i princip allihopa på första sträckan. Men nu har det varit olika.
Vi ser ju nu live att Torun Metzing kan göra en lite märklig grej. Man tappar lite riktningen och sen vänder man tillbaka på stigen där. Och... Det här förstår jag inte alls, på stigen nej. Alltså. Ja, det ser väldigt lustigt ut. Pilblad för Göteborg, han väljer det här stigvägvalet att komma norrifrån. Det är säkert bra till den kontrollen. Har man B-kontrollen kanske det här högervägvalet är lite mer att rekommendera. Men som sagt, analysen får komma efteråt. Vi kan ju se där att till exempel GMOK, de ska ju inte ha den där egentligen. De är ju bra riktigt mot nästa där, men det kan alltid bli lite konfunderande när det, för det är säkert icke-GPS-löpare med där som stämplar att förstå att han ska fortsätta i samma riktning bara. Och vi ser ju också på tailen att det är 3 minuter här så att det har spritt ut sig ganska så väl. Längst där framme är Veja Koskintere. Mm, första gänget där, det är ju första klungan det som var inne, alltså lag som var där och sen så är hela det här gänget bakom, det var ju den som var den stora klungan ungefär, var de 3:30 efter och uppåt. Frågan är om någon löpare kommer ta sig från den andra till den första klungan innan vi går ut på långa natten sen, det är ju det som alltid blir högintressant. Det kommer ju bli riktigt bra andra klungan givetvis, men vi får se. Det är långt, långt kvar. Men inte så långt kvar till vi ska få tv-kontroll här ute. Vi släpper GPSen där och så ska vi alldeles strax börja rikta in oss på det som kallas TV2 då, men som är den första tv-kontrollen här på den andra sträckan. Vi ser den lamporna där långt bort igenom och hoppas verkligen nu att vi får grafiken att funka. De säger att den ska funka i alla fall så att jag hoppas att det också blir så. Här uppe på det här berget då, lite öppna skogen där vi har varit ett antal gånger tidigare. 3,4 kilometer alltså in på den här andra sträckan av årets 10 mil Aburkavel. Om man själv hade fått önska sträcka och springa, det här hade nog gärna sprungit sträcka 2, 10 kilometer gafflat natt. Gå ut lite sådär lagom bra och sen veta att man kan följa tävling hela natten. Ja, det är väl den och fjärde som är dina sträckor. Ja, men fjärde är ju ändå högsta drömmen att få. Det är ju alltid det finaste efter långa natten där. Där brukar det alltid hända väldigt, väldigt mycket för det är så hetsigt när klungan kommer in och alla ska ut. Vi ser lamporna där borta men de har en bit kvar fram till stämpling här. Man ser ju lamporna på långt håll. De här stora, starka bilstrålkastarna mer eller mindre som man numera har på huvudet. Ja, det har ju verkligen förändrats här. 3,4 kilometer har vi hit fram alltså. Beräknat 19 minuter då från start och man har hållit på i 17 minuter just nu så... Kommer säkert ta en dryg minut till innan vi har de första lagen upp till tv-kontrollen här. Och vi får väl se om det är några som går i den här gafflingsfällan som det var på första sträckan. Hände ju en hel del där, både framförallt Okoliné hade ju det kämpigt men även Okorion drog ju några extra varv på gafflingskontrollerna där. Får se nu sträcka två löparna, kanske ofta lite mer rutinerade killar. Framförallt är de ändå lite coolare när de går ut. De är inte riktigt samma adrenalinpåslag, det är inte riktigt samma fart som det är i startrusningen på den första sträckan utan man får lite skönare sätt att komma in i orienteringen och det är ju inte en ensam löpare som kommer här direkt. Aj, vilken klunga det är som rullar in mot tv-kontrollen alltså. Undrar vem som har kommandot här fram. Ja, vi får se det här. Det var ju ett helt jättegäng inom, vad var det? Innan... Luckan kom där, 2 minuter ungefär va? Ärla kommer först. Ärla är duktiga på den här typen av orientering alltså. På väg in då mot stämplingen. Han ja, det var inom 1:36 kan vi säga att det var Anton så mycket Kinnon. Som 42 lag. Och sen Vängdal. Så kom ju nästa klunga sen Fossum. Nästan 3 minuter efter. Och nu är grafiken med också. Fortsätt där Isak. Ja, just Andersen, Pukkonen, Nydalen är med. Veja Koskintere, OK Pan Århus, Kalvar Rasti, Linköpings OK, Malungs OK, Södertälje, Lille och Marka. OK Densen är med som vanligt, NTNUI, OK Tisa är med, Frol, Tyrving lag 1, Halden SK, Kristiansand, Hestre IF, Tore Sandviken med för Halden lag 2, Leksands OK, IFK Mora och sist Igitsa. 29 sekunder, 24 lag. Där har ni täten på 10 mila vid den första tv-kontrollen på den andra sträckan. Och här kommer några eftersläntare. Mm, det var ju 42 lag som sagt inom 1:30 senast. Här kommer nästa gäng då. Har han sållat på sig, helt klart. Tore Sandviken med för andra laget där. Legendariskt. Ja. Men då är det kul att junioren... 8-10 mila segrar har han. Han har varit med 8 av de 9 gånger att Halden har vunnit. Marius Holte springer för första laget och här kommer Angeniemi Ankori på väg upp då. Och då rullar klockan. De har rullat hela vägen upp till att de är 1:07 efter just nu. Då har man inte helt ryggen på dem där framför för Angeniemi. Nästa lag som stämplar är lag nummer 40 då. Veikkalahden Veikot.
Sen kommer lag 67, Täby OK och Jörgen Olin som har visat fin vår från för sitt Tullinge SK. Han gick ut efter Kiburzo, han har ändå tappat lite grann. En 24 efter, tidigare i OK Linné. Här kommer nog Stora Tuna då, är det Erik Blomgren? Ja, det är det. Det är nog. Gjorde ju en fin sträcka svensk där på första sträckan och där har man ju Emil Svensk på nästa sträcka. De håller bra så här långt. En 39 efter. Och Nyköping och Jens Wengdahl är den som har sprungit allra snabbast. Det är ditt framplockat 51 sekunder fram ut den här tv-kontrollen. När Kolmården kommer som har haft en kanoninledning här. Wille Johansson på den andra sträckan. Två juniorer till att börja med då. 30 lag. Här kommer NTNUI då. Lag nummer 34. Andra laget alltså. Bästa andra lag i fjol. Fredrik Ingelsson som gick ut först i ledningen. Springer faktiskt i Ockelbo-tröjan här för sitt Rens BK. Och sen Göteborg Majorna. Nej, det var han som sprang. Spang han en gammal Majorna-tröja där då. Det är Majornas andra lag, 33, Tobias Arnhoff. Ja, han brukar ha den. Den gamla klassiska från sena 80-talet. Han vill inte att någon onödig ska hänga på honom inte. Lag 34 på väg upp här. IK Hakas pojkarna med Jocke Hedeskog. Ah, ser lite tungt ut Jocke, han får tugga på här nu. Tappat upp mot 2,5 minut. Gick ut 1,5 efter där ungefär. Och sen då Janne Salmi för Torum Sonistaja. Här snackar vi rutin. Tore Sandvik och Janne Salmi har passerat så här långt. Och nu är det ju tyst här nu då. Och lite mörkt. Och nu väntar vi på det här gänget som gick ut ungefär 3 och vad var det? Hur mycket blev det till slut? Från 43 plats. 3 och 15 och uppåt efter täten. Ja, det är ju framförallt IFK Göteborg. Vi vill se hur de agerar. Och vad hade vi mer för storlag där? Järla ligger där. Göteborg Majorna var väl där. Ja, jag har inte MS med dem i resultatlistan härifrån, men de var ju den där klungan. Torun Metzenkeviet var ju den klungan också. De har ju tippat som trea, så de får vi verkligen hoppas på. Kåre var med där. OK Rion var ju i slutet på den klungan där. 3.59 efter. Och det har gått 3,5 minut. Och här nere kommer lyserna och det är det här gänget då som är på väg in hit. Mycket spännande om något av de här lagen kommer orka och gå i fatt. Vi ska ta de här lagen en bit upp. Sen har vi lite att visa på GPSen också. Vi håller på och laddar här, men vi ska plocka in dem i den här klungan upp till den här tv-kontrollen först. Ja, men klockan har rullat på en bit. Vi ska ha koll på OK Rion också. Vi tjatar mycket om OK Rion, men det är en anledning till det. Det kommer säkert folk förstå om ett par timmar när vi är ute på den långa natten. Då ska vi se vilka som är först här. Jag kunde ju se framför mig hur Pilblad ligger och kör ganska hårt här för sitt IFK Göteborg. Han är säkert, vill säkert skicka ut Gunong långt fram. Här kommer Peter Öberg, ja, underbart. Inte så konstigt att det är han som drar hela det här gänget, Peter Öberg. Och där åker Rion. Ja, Bernacek hänger på. Och där var Gemoko också. Punktmarkerar Bernacek där, Philip Sauter. Göran Timberg, Södersol. Sockup för sitt Bäckelaget. Pil för sitt MS Parma. Raimer Ryckmenti, Ica Listenoivismo, Lynx. Där kommer Pilblad. Raimer Ryckmenti, Toru Metsen, Kevin Järfälla och då som 47a IFK Göteborg, 4.27. Han har faktiskt tappat en minut hit ut. Ja, och har en sisådär, vad hade han, en 25 sekunder upp till Orion? Ja, absolut. Hellas orientering, Olle Kärne, Hiden Kärk i ett stämpla. Och vi fortsätter, Kangasala SK. Där vi ser IFK Mora lag 2, Okonola Skogsarna, Tamperen Pyrenti. Stora Tunas andra lag, Skogshjortarna, Gävle OK, Frejdig lag 1. Hagaby, OK Roden, Ulricehamn, Fredrikstads lag 1. Och vi Snättring SK och 63 laget där, KB och sen Johan Velin. Vi tar in de här lamporna och sen ska vi visa lite GPS här, för det är laddat. Där stämplar nämligen, tror jag, Paimi och Rasti, va? Absolut, och då är de 5 och 10, 5 och 20 efter någonting. De kom inte upp i grafiken där, men 65 var de i alla fall. Och vi kan notera det, Paimi och Rasti har alltså tappat och Eva, hon har svaret på vad som har hänt. Så att här får ni lite GPS. Ja. Nu tror jag att vi har GPS här. Här, Eva, varsågod. Paimi och Rasti springer till sin kontroll först. Men sen kommer snett och ser dras med löpare som har den andra gafflingskontrollen. Passerar ungefär 100 meter från sin kontroll och kommer till den andra gafflingen. Sen läser in sig och kommer till sin kontroll.
Men det är inte helt slut än. Löparen är stressad förmodligen och fortsätter missa vid nästa kontrollen som vi inte har med i grafiken. Oh. Där har det gått kanske två och halv minut. Han var i den här klungan 3 minuter efter när han gick ut eller? Och så har han tappat 2 minuter ungefär på det här misstaget. Kan det stämma? 2,5. Ja, tungt för Paimio Rasti som nu är över 5 minuter efter. Just nu stämplar ute vid tv-kontrollen för övrigt Oko Ravinen och Assar Hellström. Strax för Oko-trian Tobias Henriksson. Och där kan vi notera Järla på 67:e plats där ute. 6,12 efter. Pontus Kristianstad inleder inte alls bra heller med Johan Modig. De är 73, 6,18 efter. Och jag kan tänka mig att just nu så hade Järla gärna haft Olle Boström på den långa natten med tanke på hur det går just i detta nu. Ja, det är lätt att tänka annorlunda när det får facit. Vi har ett meddelande också till SNO, Christian Sand och Paimio Rasti. Ni som sprang första sträckan där, ni har inte lämnat tillbaka era GPS-enheter. Det ska ni göra omedelbums. The runners from the first leg in following the three teams. SNO, Christian Sand and Paimio Rasti. You have to return your GPS equipment as soon as possible. Ja, lag under 100 som passerar här då. Oj, oj, oj. Så här ser vi Jussi Sunna för Torun Metsinkävjes första lag som 98. 7,48 efter. Aj, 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 aj. Ingen bra inledning för Torun Sunnistajat. Eller Torun Metsinkävjet. De har ju en grym avslutning, men det är uppförsbacke just nu. Hishi Rasti passerar. Vad sa du? Och Niklas Aldén har fortfarande inte passerat här ute. Är det han som kommer här nu? Här kommer Oko Linnés. På 108:e plats passerar Oko Linnés ute i skogen då. Och då är man 8,23 efter. Tappet fortsätter för Oko Linnés här på hemmaplan. Inget kul alls det här. Niklas Aldén har i sig bara tappat 22 sekunder på täten. Men många lag har ändå plockat lite grann. Ja. Oko Linnés alltså, 108 ute i skogen där. Torun Metsinkävjet precis före. Får se om det kan bli någon liten duo här bak som kan göra jobbet. Fler lag är på väg in här nere. Ser vi en liten kvintett komma med 4 lag. På väg upp mot den här tv-kontrollen då. 108 lag har passerat här ute i skogen och det har snart gått 10 minuter då. Senast där Oko Linnés. Oko Linnés, och de har ju sprungit jämt med täten i alla fall, som du sa där. Så att bra öppning av Niklas Aldén då. Jag tror han gärna vill ha kontakt med de här lagen, typ Järla och Panke Schansta som är en bit före. Det skulle vara skönt tror jag för inför den långa natten. Ja. Och Torun Metsinkävjet har ju inlett väldigt dåligt. Han gjorde en märklig grej där. Han vände tillbaka på stigen såg vi också. Här kommer Skåneslätten, ja. Lag 78. Vi ska visa det om en liten stund där. De håller på att rigga lite grann för att visa vad Torun Metsinkävjet har haft för sig. Vi kan notera där att Jens Wengdahl alltså var snabbast fram till den här tv-kontrollen. Peter Öberg har också sprungit fort, men Wengdahl är ungefär en halv minut snabbare än Peter Öberg fram till den här första tv-kontrollen på den andra sträckan. Jämt mellan Nyköping och Stigtomta med andra ord. Ja, en intressant Sörmlandskamp där. Och nästa tv-kontroll efter 39 minuter, den som kallas TV1. Dock ett antal minuter kvar tills de ska vara där. Ja, Sävedalen har haft lite knackigt här. 117 lag passerar man som hade ju start nummer 44 från i fjol då. Henrik Lundgren, jag har tappat 2 minuter på vägen dit ut. Ja, och när vi ser att 120 lag lite drygt har stämplat ute vid den första tv-kontrollen här på den andra sträckan så ska vi visa lite mer GPS. Och det är Torun Metsinkävjet då som har haft problem här fram till den första tv-n, Eva. Ja, Torun hade bra riktning in mot kontrollen först men sen började dra höger förmodligen med löpare som var på väg till andra gafflingen. Och där kommer på att det inte stämmer. Bommen ser inte så farligt ut men det tog ungefär 2,5 minut faktiskt.
Ja, det är kostbart. Riktigt kostbart i det här läget. Och det är, i och med att det är ganska få lagen som bommar. Vi har sett en del bommar, men det är inte så många av topplagen som bommar. Så det är ju ännu mer kostbart för att det är inte så många bra lag att springa med sen. Nej, det är väldigt... Det är ju 4-5 lag som har halkat lite ordentligt efter utav de förväntade topplagen. Nu ser vi att det är en ensam löpare där som är väldigt själv. Antolan Orheljat är det som passerar ut 11 och 48 efter. Det är lite 10 små pojkar här och 10 små lag och alla, det faller ifrån något mellan varje passering lite grann. Tappar de lite smått sådär och jävlar är man ju intresserad och de måste börja vända trenden lite här nu. Annars får de gå ut efter de bästa lagen på tredje sträckan och jag tror de hade hoppats på lite sällskap där. Jävlar. Linné, Toron Metzenkäviet, Paimi Horasti också ska vi nämna som har halkat lite efter draget. Ja, det är inte för sent att vända trenden än här. Gernot Kaichbaum är en duktig löpare som kommer gå ut en bit bak och det är klart de kommer kunna vara offensiva. Men det är svårt att plocka när det blir stora och bra klungor längst fram också. Ja, det är det. Men de man måste vara så bra som hålla ihop det och inte låta tiden ticka iväg så mycket där. För Kaichbaum, men som sagt, han kan ju göra jobbet själv under de här väntande 16 kilometerna på den långa natten. 12 minuter alldeles strax då har det gått lite drygt här ute i skogen vid den första tv-kontrollen på sträcka 2 för er som är nyvakna. Dit ut har man då sprungit 3,4 kilometer. Tror du det är många som är nyvakna så här vid 11? Ja, man vet aldrig, här kommer Night Foxes. Här kommer Nadja Wolinska, stämplar just där. Och då gör man det 13.04 efter tillsammans med Per Magnusson, Linköping och Jönköpings OK. 13.05 efter, hon har bara tappat 3.40 dit ut, det är en minut per kilometer ungefär. Kristiansands OKs andra lag och Öystein Pettersen för Nydalen lag 2 passerar här som 140:e lag då. Ja, vi har pratat en hel del om vad de ska kunna åstadkomma i Night Foxes där. 100 har ju varit en sån här lite gräns som man pratat om, men just nu 137 då, men definitivt 100 inom räckhåll. Så ja, det, som de springer just nu. Ja, det tror jag absolut. Om man ser på nummerlapparna, Växjö K90. Alltså det är lag, jag tror de kommer plocka för de har... Jag tror också det, de har ju ett jämnt lag. Många av de här lagen har ju toppat inledningen. Night Foxes, de har ju jämnt stabilt lag på alla sträckor. Ja. Det ska bli kul att se Tove på långa natten. Ja, spännande att se vad hon får springa med för lag här också. Om det kan bli några, om hon kan få lite hjälp eller om det är hon som kommer få göra jobbet här sen. Fler lag på väg in. Vi skulle haft en GPS på... Och Hellen här på den andra sträckan skulle vara intressant med Peter Öberg här som låg och drog andra klungan. Ja, absolut. Fredrik Idén kommer här, petad från första laget, springer IFK Göteborgs andra lag. Ja, fick ju ut i ett lite tufft läge där, en bit över 12 minuter efter. Lidingös fjärde lag, Rens BK-lag 2, Haninge SK-lag 1 och sen ett danskt lag med OK Pan-Aarhus lag 2. Där springer ju Pan-Aarhus lag 1 väldigt bra än så länge och de har en ganska bra avslutning också. Har ju fått många fina nyförvärv till året. Ja, jo, men det är ett jättebra lag. Det är kanske inte riktigt på alla 10 sträckor. De måste kanske ha lite flyt på några sträckor. Men har de några som springer lite över sin förmåga så kan de vara med riktigt bra. Och de har ju en bra avslutning med Tuve Lassen på 8:e och Sören Boback på 10:e sträckan. Ja, och Rasmus Djurhus är också ny där på 5:e sträckan. Han har ju sprungit långa natten många år för Kristiansand. Växlat först på densamma och växlade först på 3:e sträckan i fjol. Så han kan ju det här med att springa nattorientering på 10 milen. Det är ju 3 riktigt, riktigt bra nyförvärv kan man ju lugnt säga. Ja, det är härliga 10 mila klungor som rullar in här till tv-kontrollen under tiden. Ni kan säkert hitta era klubbkamrater. Vi följer djupet här. 15 minuter har det gått nu. 157 lag har passerat här ute än så länge då. Senast där, NTNU lag 8, Konnerud, Jakob Höst passerar för Järnarp, Umeå OK, IF Tor, Sundbyberg. Sävedalen lag 2, Lynx lag 2 och Bredaryds SOK passerar som 166. Tre minuter till nästa TV. Ja, tror vi kan hinna och växla in en liten kort GPS-bild innan vi ska vara framme vid det som kallas TV1. Ska bara få ut det också i systemet. Vi är, ser fram emot en lite kort GPS-bild här och sen så ska vi rikta blickarna mot andra TV-kontrollen på den här sträckan, det som vi kallar TV1 nu. Så Eva.
Ja, vi ska visa egentligen ingen jättekrånglig sträcka. Löparna springer rakt på. Vi hade Kalle van Rasti, Pan Åhus var där framme. Ganska många lag som är ihopsamlade och sen svansen är nu en minut. Ja, det är ju en första klunga som är väldigt tydlig med många lag. Sen är det några som halkat efter i den här från den första klungan. Där har vi bland annat Halden, va, om jag ser rätt. IKHP som har tappat lite grann. Och sen kommer tredje klungan där vi har Gemoko först där. Men jag kan tänka mig att det finns en viss Peter Öberg som är någonstans före där. Till och med IFK Göteborg lite bakom en. Men det är ju gruppen som gick ut 3,5 minut efter och över det. Ja, men vi har några lag som tappar signal. Så ja. Bland annat Halden. Ja, just det. Halden var med där framme i den första klungan egentligen. Ja. Däremot IKHPs och VPS rör på sig hela tiden, men den går åt ett annat håll än de andra faktiskt. Så att, jag vet inte vad Hedeskog håller på med riktigt. Ja, det är inte att stanna där på. Han tappade riktningen helt där och blev fångad av klungan som kommer där. Det är han ska faktiskt ha en kontroll där som inte är inlagd där. Det var därför han vek upp till höger där. Så vi ser, kanske att Gemok också skulle haft den. Det får vi snart reda på. Tuna är på väg borta i alla fall. Har ju Emil Svensk på nästa sträcka. Det är ju intressant. Han kommer ju kunna springa fort. Sen hade han nog sett fram emot att springa med en del andra. Lät ju som på Anton Sjöqvist som jobbade här tidigare idag. Mm. Gemoko där också i den där klungan. Vi har inte med Orion här. De har ju GPS men den funkar inte så att, just nu. Så att, var har vi Orion någonstans då? Ja, de är i så fall en bit efter och har tappat här. Jo då, så är det. Och Orion är efter den här gruppen. De var ju ihop med GMOK senast vi såg dem vid tvn. Och Bernard Jack har gjort en ganska ordentlig boom här emellan. Och är nu klart efter. Jaha, då får vi se. Det kan ju bli ett litet livplank för Järla och Koliné. Vi får se. Det ska bli superintressant verkligen att se när Kratov får ge sig ut på den långa natten. Och nu börjar det bli dags för tv-kontroll ganska snart. Jag tror vi gör så att vi kanske kan vara med och se om de tar den här kontrollen innan vi växlar ut till tv-kontrollen som sen är nästa kontroll efter det här. Jag tror ligger man i den här första klungan som exempelvis Århus, Kalle van Rasti, Lidingö, många av toppklubbarna gör här. Då är man nog väldigt nöjd med sin situation så här långt. NTN nu är med längst här framme. Malung ligger och nästan ligger först här nu, ser vi, på väg in mot kontrollen. De är nog väldigt nöjda, de här lagen som ligger här längst där framme nu. Man vet att man är först, man vet att man gör jobbet. Känns väldigt bra för de här, tror jag. Men nu ska de in och plocka två svåra kontroller här och sen är det tv. Var de löst? Var det någon som kom? Ska vi se om de får den här. Den ser inte så lätt ut. En liten punkthöjd är det inne i ett litet grönt. Men klart, är man 20 man som dunkar in där så hjälps man ju åt lite kanske är också. Det RH, är det Århus det? Ja. Verkar som de har lite problem med att de där bakom. Nu vänder de upp här. Nu ser de att resten av gänget har tagit den. Och nu har hela den här klungan fått den där kontrollen. Det blev 12 sekunder för Panorus i övrigt. Klockrens kontrolltagning av resten av gänget. Och då tror jag vi ska växla över till TV1 där, för jag tror de är på väg där mot den kontrollen alldeles strax. Styra. Ja. Den där. Och då ska vi få den i bild också. Och då ser ni lamporna långt där borta ute vid TV:n. Den som vi kallar TV1 alltså. Ska plocka in den här första klungan där ute alldeles strax. Och vi vet att efter TV1 in till TV2 så hände det faktiskt en hel del grejer förra gången. Det är ju ett rejält gafflat avsnitt som komma skall här och det gjorde ju en halv minut faktiskt på ganska många lag där. Så att är man med här behöver det inte betyda att man är med hela vägen in. Ja, det är avsnittet som var mellan TV2 som vi har här då, eller TV1. Andra tv-kontrollen här på den andra sträckan och in till varvning var det på första. Nu ska de inte varva här på andra sträckan, men det berget de var uppe på där, det hade vi ju kontroller som ställde till det för en hel del lag och som tappade tid. Och här kommer då hela det här gänget.
Och hur många lag var det som var i den första gruppen där senast? 24 tror jag ungefär. Ja, det känns som att det är... Igitsa var inte med där. Ingen nej, 23 med. Lag. IFK Mora var sist i den, då, den här gruppen. Va? Nej, Igitsa. 24 plats, ja just det. Litauerna som låg och sladdade då. Det känns som att nästan alla de är med nu också. För det är en hel... Här går Jakob Löf upp och stöter först då för Malung. Ja, Malung springer bra här. Trebucho på nästa sträcka. Man vill gärna gå ut i den stora första klungan där med honom, kan jag tänka mig. Äntligen nu i Tyrving, Nydalen, Fossum, Halden, Lidinge, Vajakoskentäre, Kalle Marasti, Halden lag 2, Christian Sand, Södertälje, Nykvarn, IFK Mora, Nyköping med Bengdal, Ärla, Hestra, Linköping, Densen, Lillomarka, Igtisa och OK Tisaren och Froliel. 22 lag med där och nästan bara topplag. Ja, det är ju imponerande utav löpare som Brolund och verkligen hänger med. Och här ser vi hur de splittrar sig nu. Här ser vi verkligen hur det skiljer sig upp i gafflade partiet. Här gäller det att ha koll nu. Ja, och de kanske har lärt sig läxan från föregående sträcka. Att i det här området så gäller det att sköta sin orientering. Här har det varit ett avsnitt utan gafflingar. Då är det lätt att bli bekväm och sluta läsa kartan och bara rätta in sig i ledet. Men... det gäller att skärpa till sig igen. En rutinerad löpare vet ju att ofta tv-kontroller inte är gafflade, men efter tv-kontroller så är det gafflat. Bra, kurs 1A i kavleteknik från Isak Bergman där. Ja, det var den första baskunskapen i natt. Men Brolund imponerar här. De fick ju stora lagändringar där. Ska skicka ut Edvin Karlsson på långa natten här. Han skulle ju sprungit andra egentligen och Sigge Lundahl givetvis på den tredje sträckan. Men springer man så här bra så fixar man det. Ja, de brukar köra Karlred eller Sigge Lundahl på långa natten. Så har det varit de flesta åren sedan Densen blev en toppklubb. Ja, det har de verkligen varit nu de sista åren. Har ju verkligen etablerat sig topp 10 där med löpare som man kanske inte tror riktigt. Medan andra tippade topplag som det ser ut nu ligger lite efter här. Men som sagt, Orion är ju ett intressant lag att hålla koll på. Det har vi sagt många gånger, men vi kommer säkert få se varför snart. Vi ser, senast var det Anjeli Menanko, det är Veka Lärdenveik och Täby. Och Tullinge som var, och även Stora Tuna och Kolmården som var lite för sig själv där. Vi hade också NTN i lag 2. Och sen så fick vi vänta en liten lucka på löpare som var runt 3 minuter efter. Och sen kom den stora klungan med anförd av Peter Öberg som då var 4.08 efter ute vid förra tv-kontrollen. Ja, nu blir det intressant att följa här hur det går då för Peter Öberg. Han kommer ju ha en hög och bra fart hela vägen in, kan vi tänka oss. Han är väldigt bra på den här flacka orienteringen då från Stig Tomta. Här kommer det några löpare på väg. De är ganska få då. Frågan är då om det kan vara Angeniemi, Veikkaläden, Täby, Tullinge, Stora Tuna. Vi får se. 4 lag ser det ut. 5, 6, 7, 8. Ja, det kommer fler lampor där bakom nu. Stora Tuna ser ut att vara där med den gula tröjan i alla fall. Blomgren fick ju kliva in där när man fick återbud på första sträckan. Här kommer ren spek. Ja, det är inget sånt där. Ingen som springer stabilt här då. Tufft läge att gå ut först faktiskt här efter den första sträckan. Och var får vi plussa lite grann. 3 minuter har det gått nu då sedan täten var här. När Ingelsson stämplar som 24 lag står där. Borde vara 23 va? Och Frohle 22. Ja, så kommer Blomgren för Stora Tuna. Ja, använder sig mot titta lite. Kommer fler låga nummer här bakom. 56. Arnhoff då, andra laget Gemok. Sen kommer Veckalade Veiko, Tullinge, Agnime Anko, Arkori, Täby SOK, Leksands OK. Än så länge ingen Peter Öberg. Nej, då går det åt 3,5 minuter här. Jag tror han kommer alldeles strax om han har hållit i det här. Vad var det där för lag med högnumret där? Var det någon på sträcka, innan kanske till och med? Kan det varit så? Ja, det tror jag. Kolmården med 2 juniorer. Stabil öppning där för Kolmården. 33 så här långt. Väl göra. Är det Skogspiken så snabbt? Nu inte jag riktigt... ja då, det kan nog vara så att Skogspiken är. Vi låter den här bilden ligga kvar där ute så får ni kolla grafiken på era lag. För då ska vi också lägga ut Anders och Robban från skogen. För att höra när tätklungan passerar ut dem om en liten stund. Är ni med, Robban? Och, ja, vi är med då. Skog och skog kan jag inte direkt säga just nu, utan vi står ju faktiskt ute på en liten häng. Så att det är inte världens svåraste kontroll. Eller vad säger du, Anders? Vem, Öhman?
Nej, vi står ju här med finfolket, VIP-folket. Nej, här, som är här och representerar. Yes. Yes. Så äter ett choppa, dricker punch och har det gott. En ängskontroll ska väl inte ställa till några större bekymmer, men det ska ändå bli kul att se. Framförallt så är det ju snabblöpt här, så det ska bli verkligen kul att se lite vilken fart de har. Vilka som verkligen för klungan och ja, får se. Ja, det är nästan som man kan göra ett skobyte här, om man säger så. På med de snabblöpta dojerna. Det finns ingenting som stoppar, utan det är ren tartanbana, kan man säga. Som sagt, det var väl Pan Åru som var först vid förra online-kontrollen. Så att, vi får se vem som kommer in här nu. De har ju faktiskt haft lite olika på vägen hit. Vi ser lamporna komma ganska långt bort just nu, men de borde vara här om 15-20 sekunder ungefär. Och det går fort, det går ruskigt fort. Jag hade förmodligen hängt med, tror jag, i och för sig. Men, du är kontakt borta, eller? Nu börjar ödmjukheten gå till överdrift här, Robban. Nej. Men här kommer de. De kommer passar lite olika håll. Först är nummer 14. Sen har vi Malung, 17. Efter det har vi Kallevan, 3. 19, 5. Lillomarka var med. Sno är med. Och Linköping. Sen är det faktiskt en liten lucka. 8 lag var med. Och det var ju ren terränglöpning. Otroligt fort gick det faktiskt. Kommer nästa klunga, som är ungefär 20-25 sekunder efter. Det är lag nummer 4. Och 29 och tisaren håller också bra fart faktiskt. Och sen kommer nästa gäng en liten bit bort här. Klockan, grabbar. 40 sekunder ungefär nu. Så att de första klungorna har ju faktiskt försvunnit in i skogen. Nu kommer nästa gäng. 36. Följt av nummer 2. Lidingö var där med. 162, 43, 11, 18. Kristiansand, NTNUI. Hästra är med. Gött. 27. Och avslutar den klungan. Det var Pan Århus, tror jag. Hur är det, Robban och Anders, där? Ser ni några mer lampor? Eller nej, nu är det svart. Nu är det nog det här stora glappet mellan första och andra klungan. Då tror jag vi flickar in lite GPS emellan där innan ni får ta andra klungan till er om en liten stund där. Så att vi lägger ut GPSen här och så får Eva förklara vad det är vi ser. För nu är det avsnittet efter TV-kontrollen här. Ja, det är alltså innan de kom till skogsspiken. Det var gafflat, ganska stora skillnader. De som hade den södra kontrollen, jag tror det var kanske 20 sekunder långsammare, men det skilde faktiskt mer, för att de flesta gjorde en liten boom på den, men de som inte gjorde det var Mora och Tisaren, de fick kontrollen direkt, men den gafflingen var ändå långsammare, kanske 20 sekunder än den. Så klungan, nu blev det lite mer utdraget. Tjena, du går ut en bild eller? Ja, får se om några längst där fram upptäcker det och tänker att nu trycker vi lite extra på gasen för att stressa de andra. Det är lite längre sträckor nu också. Nu börjar det bli viktigt. Nu är det ju positionering här mot den långa natten. Det gäller att se till att man är på rätt läge utifrån vilka förutsättningar och vilka kort man har spelat ut på den långa natten. Och intressanta fakta då från TV-kontrollen, vi inte har i bild nu. Toro Metsen Kevjet passerar som 52, 8.27 efter. Oko Rion passerar som 57, 8.30 efter. Oko Linné passerar som 62, 8.35 efter. Han har plockat 73 placeringar så här långt, Niklas Aldén. Det här är viktigt. Johan Modig ligger och sladdar där bakom. Han är ju rutinerad. Han vill nog gärna ha Oko Rions rygg ut där. Det kan bli en fin ukrainsk duo där, tänkte jag, men Garnot är ju från Österrike, förlåt. Ja, skiljer lite grann där, men båda är duktiga nattorienterare, så att de två tillsammans är bra. Och då ska vi gå till Hedman och Wallsten igen, för nu har vi lampor på ingång där igen i det som vi kallar klunga 2 här på den andra sträckan. Ja, nu ser jag en väldigt dålig lampa komma in här faktiskt. Det är inte någon modern strålkastare, utan jag vet inte ens om det är den här sträckan.
Nej, 313 kan omöjligt vara. Vad har ni på klockan nu? Vi har 3.40. Ja, men då borde de vara på gång där om inte annat strax efter. Ja, nu kommer jättemånga. Nu är det lite trevligare lampor också. Det är väl ungefär 10 lag här. 6, ja. Kommer från två olika håll. Närmaste kontrollen, de har väl ungefär 30 meter kvar. En del pust och stön måste man säga. 4 minuter ungefär kommer de stämpla efter. Det är lag nummer 15 som anför. 66, 41 Tullinge, 36, 40 Göteborg, Rens BK. Och sist där fick jag inte. Och sen kommer en till ännu i. 34. Det var 9 lag som passerade där. Ungefär ja, en till ännu i 4.20 efter då. Och nu kommer ytterligare några lag. De har en bit kvar till kontrollen så att det dröjer lite till. Så att de kommer vara ungefär 4.40 efter. Och först av dem är lag nummer 16. Och så IKHP, lag 28. Det är 3 lag. Det är ytterligare ett här. Det är lag nummer 85. Kolmården, tror jag. Och vi vill ju gärna att ni har lite koll här sen då när Torometsen, Kevjet, Orion och Coliné kommer om ett par minuter till. Ja. Och fortfarande inget jävla till tv-kontrollen här efter 7,1 kilometer samtidigt som OKK såg ut som passerade där. Men det var det kanske inte. Mårten Westergaard är på väg in här. Jävla 89 passerar man som då. Lag nummer 10 här. Jävla är 11.20 efter. Här passerar Jävla som 89:e lag efter 7,1 kilometer. Aj, aj, aj. Han har tappat 7.40 sedan han gick ut på den här sträckan. Jävla har uppförsbacke just nu och de har inte Olle Boström på långa natten i år. Den svenska nattmästaren sparar man till den sista sträckan i år alltså. Kanske när man behövde honom som mest. Tung inledning alltså för Jävla, ett av de absolut största favoritlagen. 10 i fjol, 11.19 efter då. 7 kilometer ut på den andra sträckan här på 10 mila kaven. Och ganska lugnt ut att se då, grabbar. Ja, det kommer några. Det har kommit 3 lag till faktiskt. Min egen klubb. Och nu kommer Turom Sonistajat. Jag fick inte den. Bäckelaget var det. Och Gävle OK lag 70. 141. Och de är då 5, 6 och 30 nästan. Det är ungefär det är lagom glapp där. Har vi koll KV hur de ligger till? De har ju ändå en sildebroder på långa här. Vi kollar upp det. Det var bra intressant sak naturligtvis som vi måste ha med oss. Isak, du har svaret där borta. Ja, de ligger 48 då. Det ligger KV1 med Joni Heinonen. De är 4.36 efter och då ska vi säga att de har ju då Sild ut på den här tredje sträckan sen. Vilken grupp är han med då? Ja, 4.30. Var det med Öberg där och i det gänget? Det är strax efter Peter Öberg va? Ja, just det. Precis strax före IFK Göteborg. Det är ett bra gäng där bak faktiskt. Sild kan vara viktig där. Han skulle ju faktiskt kunna hålla undan för Kratov. Och nu är vi redo med lite GPS här också. Att Eva, varsågod här. Det är Jävla vi ska titta på deras framfart. Ja, och det är lite tidigare på banan, ungefär för en kvart sen. Jävla, det ser ut som faktiskt springer förbi kontrollen och stämplar. Och sen fortsätter vidare. Ungefär 200 meter, stoppar och vänder tillbaka. Springer väldigt fort tillbaka. Precis samma väg. Antingen ja, så tror kanske han att han inte har stämplat eller också missar han att stämpla helt enkelt. Ja. Det är skumt. Jag måste ha sett kontrollen. Det är 3 minuter ungefär. Oj då, ja, den är jobbig. Den är riktigt jobbig. Och inte så långt fram till förvarning nu heller här på den andra sträckan.
Ja, vi... Ja, det gör vi absolut. De har ni Orion och den klungan att se nu, Robban och Anders? Ja, vi har en klunga men ingen Orion om jag ska vara ärlig. Det har jag inte sett. Vad är det för gäng då? Är det Pan där kanske till exempel? Pan har passerat. De passerar för en minut sedan ungefär. Nu kommer en stor klunga till här. Och det är... Den som anför är 74 Orion, ja. IKHP, Södersol, Mora. Snos andra lag. Hagaby. Och sen en liten lucka till och så kommer ett gäng till här. Och det är det lag nummer 68, 54, 79, KF Mörebro 83, 86. Ingen Linné än så länge. Torun Helsingin Sonistajat kom där. Här kommer Malungs andra lag. Och nu har du... Och nu kom Johan Modig. 9.45. Och vi får ju göra så att vi tackar er den här gången, för nu är de på väg här mot sista kontrollen. Så tack för den här sträckan, Anders och Robban, så hörs vi på långa natten sen om en liten stund. För nu är det snart växling efter två sträckor. Ja, och vi har förvarning nu på Malung, Ärla. Och det kommer nog fler lag där. Vi ser ju lamporna på väg in mot den sista kontrollen. Tyrving har varit vid förvarningen också. Men bara tre lag förvarnade än så länge, men nu kommer det fler. Lille och Marka. Kalvan Rasti är förvarande. De hade ju Lauri Neno den här som gör det bra då. Johan Aronsson tisare. Linköpings OK i 18 sekunder efter med Peter Eriksson. Veja Koskintere. IFK Mora, Södertälje, Nykvarn och Igitsa. Här är de vid den sista kontrollen. Och nu är det på väg mot växling. Och som ni såg där, Malungs OK Skogsmårdarna med Jakob Löf alla först in. Och så kommer hela klungan där bakom. Kalmar Asti, vi har Ärla, vi har Lillomarka, vi har Tyrving. Vi har med där också, det var fler lag som var där. Kommer alldeles strax där. Tisaren var med i det här gänget. Och alldeles strax så är de på väg in i follan här också. Det ser ut på Malung och Jakob Löf som allra först in till växlingen. 23 lag har stämplat i förvarningen sist. OK Densen, 59 sekunder efter. Nu ska vi ut på långa natten och det är Malung och OK Skogsmånarna som är allra först. Ge Jakob Löf en applåd. Han har växlat först för då för sitt punkig chans efter den långa natten. Nu gör han det för Malungs OK efter två sträckor. Tregubov är det som ska först ut på den långa sträckan i år. Och sen så har vi lagen här bakom då som alltså är Kalvan, Ärla och Lillomarka. Och Kalvan, de följer ju gameplan helt perfekt så här långt. Skuggar täten när de nu ska ut på den långa natten med Kirill Nikolov. Här kommer tisaren också som har varit jättebra på de här våra inledande sträckorna. Och verkligen imponerat så här långt. Men Linköpings OK har också gjort det. Veja Koskintere stämplar in sig. Här kommer IFK Mora och stafettgiganterna Södertälje nu kvar. Liljekvist ser ju snortrött ut men han är snart färdig. Igitsa stämplar också där som elfte lag och då är det lite uppehåll här. De här lagen som spurtar in nu, det är viktiga sekunder men det vet de också. Det blir spännande att se vem som tar kommandot ut på den här sträckan. Vi vet att det händer lite grejer på väg in här mot slutet. Här kommer Christian Sansoko, dubbelsegarnas från tidigare Haldens SK. Jättefin sträcka där utav Unge Holte. Väldigt imponerande där. Det växer som 13 då. Fossum är med. IFK Lidingö. NTNU med två lag. Nydalen är med. Vängdal kommer här. Här kommer ytterligare. Tore Sandvik. Hästra är med. Pan Århus. OK Densen. Och sist Frol vill också med ut på långa natten. Oh, vad de sliter nu. Ja, det här är ju viktigt att få ett bra läge ut på den långa natten. 23 lag ska det väl vara. Ja, 23 lag är det. Precis 23 lag som har växlat inom 46 sekunder. Ovalon tog i på slutet. Det första tåget ut på den långa natten det där. Vi ska snabbt växla till GPS där med vad som hänt här på slutet. Och sen så ska vi ta emot nästa klunga också in till växling. Men först Eva. Ja, det här är två kontroller från mål. Vi ser att Malung tog vågat vägval på egen hand rakt inom grönområdet och det har lånat sig, eller det har i alla fall inte, Malung har i alla fall inte tappat någon tid och hamnat i täten.
offensivt agerat. Ja, ligger först efter den kontrollen. Det var starkt. Ja, och vi ser dem sist, den lagen här, det skiljer inte så mycket, men här kommer Göteborg, Majorna, eller IFK Göteborg, GMOK och IKHP är på väg in då tillsammans med Tuna, och Emil Svensk har ju dem ut på den sträckan där. Spännande att se vad Gunnar och Emil Svensk kan göra om de håller ihop hela vägen ut här. Ja, och spännande att se om också Erik Ölund får ryggarna på dem ut på den här långa natten. Jag tror gärna han vill ha det. Ja, om IKHP får den där kontrollen. Han är lite snett ute och sen kommer Tampren Pyrente. Det är väldigt spännande mot slutet, och nu har ett lag till stämplat för förvarningen. Två lag, och då är det IFK Göteborg och Jonas Pilblad. Peter Röberg för sitt OK Hällen. Han har plockat 78 placeringar. De är nästan 4 minuter efter. Angeniemi Ankori, Göteborg, Majorna lag 2, Stora Tuna lag 1. Stora Tuna lag 1 är ju glödhett. Tullinge också stämplat där ute. Rens BK har stämplat med Fredrik Ingelsson. Och vi ser hela den här klungan på väg mot sista kontrollen just nu. Vekalären Veikot är också vid förvarningen i detta nu. Lag 24-31. 7 lag med Pilblad först och Peter Röberg därefter. Mycket rutin här först i den här klungan. Då är det Gunnong som ska ut här alltså. Jag tror han kommer få göra mycket jobb själv tillsammans med Svensk då. Och sen Ställberg ska väl ut för Tullinge där. Han har nog inte tänkt orientera särskilt mycket på långa natten där. Och Lin är verkligen bra form. GMOK lag 2 är det där. Så Rens BK och Tullinge. Och Tuna så trött ut. Blomgren har slitit, men han har gjort det väldigt bra alltså. Har inkastat i ett sent läge här, men håller ihop det jättefint för Stora Tuna. Och nu har vi dem alldeles strax på upploppet. Här kommer då Pilblad. Här kommer Peter Röberg. De här grabbarna har ju vunnit natt-SM och sprungit VM för Sverige. Hela vägen in nu då. 4 minuter kommer det nog bli för de här lagen. Efter, ut på den långa natten. Där stämplar Pilblad in sig. Och då gör han det. Och så Hällen. 4-0-4. OK Hällen som 25a med Peter Röberg. Därefter kommer Angeniemi Ankori då som 26a. Då är man 4-12 efter. Och det är lite utspritt ändå. Ja, det drar ut så här lite grann. Och det handlar ju om att få rätt ryggar ut på den långa natten naturligtvis. Ja, fler lag stämplar in sig där. Rens BK som ledde efter första. Stora Tuna. Sen kommer Göteborg Majornas andra lag. Gör det väldigt fint. Här kommer Tullinge SK. Som också gör det här väldigt bra. Veikkaläinen Veikot stämplar in sig just där va. Och sen så har vi lite lucka. Och sen kommer lag nummer 16. Det är GMOKs första lag där. Han är nog sugen på att skicka ut Erik Ullund med några kompisar ser det ut som. Ja, jobbar hela vägen fram till kortplanket. Frågan är om det är lite för långt. Ja, han är på första lag. 30-40 sekunder efter någonting, de första i klungan, så det ska nog Ölund kunna mata i fatt. Ja, Janne Väckman stod där vid. Han har fått ta ansvar nu. Här ska Ölund få sin karta. Han vänder sig om och tittar. Han vill gärna följa med. Fler lag förvarnade. IK Hakas pojkarna, NTN i lag 2, Lynx lag 1 och Tampere Pyrente. De tappar värdefull tid här på slutet. Där stämplar Hedeskog. Han tuggar runt i kurvan nu. Målstämpling just där på IK Hakas pojkarna. Så 5.29. Han har 48 sekunder fram. Och här kommer NTN i lag 2 då. 5.39 efter. De ligger solo här. Ajajaj, tungt läge. 1 minut upp till den här fina IFK Göteborg-klungan och Stora Tuna. Ja, och då gör vi så att när det är lite lucka här, att vi vänder oss mot scenen. För där finns Frida Backman tillsammans med Jakob Löf som växlade först här på den andra sträckan för sitt Malungs OK Skogsmådarna. Ja, jag pratade lite med Jakob här på vägen hit och du sa att det här var en trevlig resa ut i skogen. Berätta lite. Ja, det var trevligt. Väldigt rolig orientering och rätt så varierande också. Vi gjorde en del runtvägval så att det var lite högre fart och sen var det lite svåra partier där man kan sänka farten och verkligen hålla i kartan och kompassen. Är det några speciella som har hållit i taktpinnen där framme eller har det varit olika som har varit uppe och dragit? Ja, nej, men det är väl jag och Turving och Erla har jag sett lite då och då. Så vi har legat framme, ja, Kallevan har också varit med så att vi har väl turats om lite och monterat ihop kan man nästan säga. Mm. Vi såg även här på GPSen att du tog ett lite eget vägval här mot om det var tredje sista kontrollen och det var kanske där du fick där sista luckan för att vara först in. Var det tanken?
Nej, det bara blev så. I tredje sista var jag först och sen körde jag på mitt vägval. Och så försvann de andra. Jag förstod att de sprang lite längre på en stig, men ja, jag körde på och så fick jag kontrollen och sen följde jag in i mål. Så att... Skönt. En bra start för Malung och ja. Vem var ni skickade ut nu på långa natten? Nu skickar vi ut Vladimir Trigunbov och ja, det ska bli spännande. Ja, det var ju en stor tunga där så att vi får vänta med spänning och se hur det artar sig och hur det går om de jagar kapp bakifrån också. Men en bra sträcka och grattis till ett bra lopp. Tack så mycket. Och under tiden ni fick höra Jakob Lövs ljuvliga stämma där så har Tamperen Pyrent stämplat in 6.34 efter, precis efter där Lynx, Kolmården, Täby OK och Leksands OK. Inom 20 sekunder där alltså en liten klunga och nu har vi fler lag förvarnade och det är ganska intressanta lag som är förvarnade på väg in här nu. Först då målstämplingen så har vi Gävle OK. Instämplingen av Gävle OK, Kovi, Torun Sonista är ett lag 1, Bäcke lag 1, Rajamän Ryckmän till lag 2, Järfälla OK. Men nu har vi sett på förvarningslistan att det är många intressanta lag förvarnade. Pellon Ponsi, Mora, OK Orion, IK HP lag 2, Torun Metsinkävi ett lag 1, Södertälje lag 2, Pellon Ponsi, Helsingin Sonistajat. Det här är alltså lag 50 och uppåt och då är man 9 minuter efter. Kratta var lite att jobba med det. Och slutet på klungan har vi Torun Metsinkävi. Och nu är vi ute på den långa natten. Vi har en tv-kontroll här väldigt, väldigt tidigt. Redan efter 10 minuters löpning knappt. För nu ser vi lamporna på väg in här och det har bara gått 8.50 sedan Trigubov gås ut i spets på den långa natten. Och det ska bli intressant att se här vem som har tagit kommando. Hur har man agerat i början på den långa natten när man nu är framme alldeles strax vid TV1. Så kommer en jätteklunga in här också då. Kalevan Rasti tar kommandot ur skogen. Kirill Nikolov är det och nu ser vi hela det här gänget. Som försöker bita sig i ryggen på Kirill Nikolov och Kalevan Rasti. Det verkar ganska lugnt ändå, inte så stor klunga. Christian Bön stämplar där och Halden mot slutet. Frol, ingen som har problem med Densen. Och Dalvik var sista 22 sekunder efter. 23 man, det är lite lagom att ligga i en klunga. Då kan man sladda lite grann men ändå ha kontroll på läget. Men det är en jätteklunga som växlar här och här vet vi att OK Rion är på en Kristianstad. Ravinen är här. Ickalisten, Hiden Kärtiet, det är ju också superintressant då. Ska vi försöka få med hela... Ja, hur är det? Hur har du, borde det format sig klungor här? Det är ett gäng här nu närmast som var, hur långt efter var de? Senast efter den här 23-mannaklungan. Sen kom då Göteborg. Det är inget lag innan dess och Blåvitt var då 4 minuter knappt efter. Så att det är en liten lucka här innan nästa gäng ska vara på ingång. Det är en 4 minuters hopp och sen kommer de lite halvt utspritt där. Det är en 6 minuters klunga där med Lynx och Tamperen Pyrent. Sen hoppar vi till nästan 8 minuter med Bäckelaget och Gävle. Leksands OK där. Och sen hoppar vi ner ytterligare. Men framförallt det som är intressant är att se OK Rion här. De har ju en jätteklunga med sig bakom där och alla har ju som mål att limma in Kratovs rygg där givetvis. Det är det gänget som har stämplat ut här nu. Man är kanske missnöjd på sina håll men man är nog ganska nöjd på andra håll. Men OK Linné, vad är de? De har inte varit in. Och det har just nu gått 2:15 sedan tätklungan var här och vi ser lampor där borta och är det andra klungan som är på ingång? Kan det vara god någon redan och nu har vi intressanta förvarningar. Järla är förvarnade här med en stor klunga till och då är man över 11,5 minut efter alltså. Tung start. Men det är inte så många andra topplag i den där klungan tillsammans med Järla utan det blir nog så att Allan Densler får göra mycket jobb själv här på den långa natten. Ja, så blir det. Här kommer Järla och sätter målstämpeln i tillsammans med OK Kåre då. Då stämplar man in sig som 74, 75 och 76 där. Alltså Järla. 11 och 42 efter två sträckor. Det var inte den starten man hoppats på. Snart 3 minuter ute vid tv-kontrollen. Lampor är på ingång.
Ja, är det Gonong som kommer på ta ansvar här med Emil Svensk kanske? En ensam lampa kommer här. Ja, är det någon som har... Ah, det var... Tidigare sträckan. Ja, Jan Apps GOIF. De borde vända kameran så vi får dem från rätt håll, va? Ja, det är kanske så. Är det att de ligger åt fel håll där? Eller är det klungan som kommer här kanske? Ja, det här är alltså inte långa natteklungan utan det är sträcka två klunga som är här som vi plockar in här utan vi väntar ju på klungan som är efter. Här kom Voko Linné, andra lag som var i förmånen där. Fortfarande inte första laget kommit alltså. Han gick ju otroligt bra, Niklas Aldén, väldigt, väldigt länge, men sen måste det ha hänt någonting. Här ser vi en klunga som alltså är på den andra sträckan. Vi väntar på... Vi kallar den klunga 2. Det är över 4 minuter nu. Det var ju 3.59 efter när de gick ut i den här klungan då med Gonon allra först. Ja, vi väntar på mycket. Vi väntar på Voko Linné till växel här alltså. Det har gått över 12 minuter, snart 13 minuter från växel här. 15 minuter ute vid förvarningen om han inte passerat. Han har haft en katastrofavslutning, Niklas Aldén, som inledde så bra. Och vi väntar även på andra klungan då till den första tv-kontrollen på långa natten. Vi väntar så vi får in den här klungan först. Det är väldigt intressant att se hur de har format sig här nu inledningsvis. Ja, det är 23 lag som ligger i täten inom 22 sekunder och nu vänder vår kamera om sig. Och då är det lampor på väg. Åh, vilket fint litet pärlband vi har på väg in här. Men de borde vika ner lite mer åt kontrollen. 2, 4, 6, 8, 10, 12 lampor någonting här i andra klungan då. Vem är det som tar kommandot? Vi får se det. Jag tror inte många av de här löparna tänkt sig. Det är Svensk som ligger långt fram. IK Hakas pojkarna allra första. Oh, då fick de kontakt. Han har gjort det bra. Ja, nu har de gått till kapp allihopa där. Där ser vi att till exempel Erik Ölund som fick jaga lite grann också med den här klungan. Båda GMO-kologen tillsammans då med IFK Göteborg i den här gruppen. Och då är de alltså hela det här gänget kan 10 lag. 5 minuter lite drygt efter. De har tappat dryga minuten då, de som gick ut i först i det här gänget. Bra gjort av IKHP som fick gå ut en minut efter. Det är starkt att plocka in den viktiga, viktiga minuten där. Här kommer fler långa nattenlöpare. Ytterligare 2 lag. Det var en 10-mannaklunga här, vi får se. Ytterligare 3 lag på väg in då. Och det är Tamperen Pyrite med Koka som är där. Lynx. Och sen en till en vid lag 2. De gör det bra. 5.57 efter då. Ja, vilka är det? Är det Kebok 2 som är bäst andra lag? Nej, Halden naturligtvis. Halden är ju i tätklunga med sitt andra lag. Ja, det är grymt. Liga 18 med andra laget en bit in. Här alltså när de gav sig ut då. Och en nöjd Eva Jurenikova med av båda Haldenlagen i tätklungan. Kan du ge oss också lite information via GPSen? Vi har en lång sträcka ut till ett område där killarna inte varit än. Jag skulle kanske välja springa lite mer runt, men här är det inte mycket fundera över. Verkar det som om de håller sig väldigt nära sträcket. Just nu är de på väg, tätklungan är på väg in i grönområdet mellan höjderna. Jag funderar om de inte ska runda den här höjden och ta lite vänster vägval. Men just nu är det sträcket som gäller. Och bara sticker emellan där. Och Linnea, vad är förvarningen nu? 17 minuter efter. Ja, tung start. Han sprang så bra alldeles där ganska länge på den andra sträckan, men sen blev det någonting gick fel mot slutet där i den sista gafflingen och sen tung väg hem. Här har vi lag 120 och uppåt som stämplar in sig då efter 2 sträckor. På och är vi nu efter täten? Vi är så mycket som 17 minuter var knappt.
Ja, 17 minuter är den här stora, stora klungan som ska ut på långa natten nu alltså. Här kan det bli sällskapslösning utav rang. Ja, det är inte så att de behöver känna sig ensamma direkt när de ger sig iväg. Nej, Lövås han får göra jobbet här, Eva. Ja, det känns som att de har rätt tänkt sig att Lövås ska göra det. Nu är mer GPS där, Eva. Ja, jag är förvånad att de är nere i det gröna. Jag skulle föredra att komma upp på höjderna. För där är det mycket bättre löparhet. Nu verkar det som att de svänger lite norrut för att komma ut ur det gröna. Det går nog inte speciellt fort där. Ja, och frågan är ju hur de resonerar där framme. Om det är någon som är bestämd att ta kommando eller om det är lite så här de springer och tittar på varandra och är nöjda med att vara med i tätklungan. Det var ju Kirill som drog senast, men här ser det inte så här riktigt beslutsamt ut. Kommer en jätteklunga ute vid TV som ni ser här. Jättestor klunga och längst till vänster ser ni där. Och Corion är på väg och avancerar upp. Och här finns ju även Sild i den här klungan och de är 8.44 efter. Jag tror att om inte täten sköter så här, då kan det faktiskt samla ihop sig. Alla killar kommer inte åka hänga med i det här tempot. Ravinen ligger just nu och sladdar. Det var inte Kratov först i klungan. Nej, men han jobbar väl på att komma fatt. Ponke Schanstad har gjort det också, 8.45. Hur långt efter gick de ut på den här sträckan? Tre riktigt bra löpare där. Det är alltså Sild, det är Kerschbaumer och det är Kratov i samma klunga. Ja. Långa natten kan bli en klassiker. Vad hade vi på Kratov när han gick ut? Vi tittade där har vi Ravinen, de var med i gänget va? Där har vi Kratov, 5.17 efter. Nej där, 9.16. Bra, jag tittar på fel ställe. Plockat 45 sekunder på 2 kilometer. Visst, det har varit tätbyte också, men i alla fall, de går ju fort där bak. Det är ingen furiös start, men han går ju bra. Ja, och det är ju en väldigt stor klunga han har med sig där bak också. Men det var Sild som skötte det längst fram där tror jag. Vi kan scrolla upp där och kolla hur den klungan såg ut där. Under tiden Eva där, de fortsätter att ligga precis på sträcket i sådär träng. Och du har ritat ut där hur du hellre skulle vilja springa. Ja, för nu kommer det lite gröna fläckar. Jag skulle nog runda lite grann och sen studsa mot en stor höjd. Det är alltså en 31-mannaklunga som ligger och jagar här 8.30 efter. Den är stor och där har vi Torun Metsenkevet också. Där vill jag ju flagga lite extra. Kove med Pellon Ponsi med Olli Matti Taivonen. Och Hiden Kärtiet, Oskari Lokonen, Okotrian, Paimion Rasti. Mycket finska lag som har kollat på varandra här. Bäckelaget ligger långt fram i klungan. Kove. Vi ser om vi kan via GPSen här, kanske mäta avståndet mellan första och andra klungan. Det var ju en bit över 5 minuter senast. Det såg Tuna skymta precis där nere i bild innan vi zoomade. Där har vi Tuna i gruppen där bakom tillsammans med IKHP. Det är fler lag med den här klungan, men det är de vi har GPS på just nu som fungerar. Och då är det så mycket som Eva. Svansen är 4 minuter nu så... Ja, och då har de plockat en minut sen tv-kontrollen här i så fall, för där var de över 5 minuter efter. Så att det kanske varit så att de har krånglat lite. Tampere vi ser att Tuna är på väg upp på de höjderna, kanske lite tidigare än första klungan var. Samtidigt ser vi bild också Järla vid tv-kontrollen. Allan Densler i spetsen för en stor klunga. Han gick ut tillsammans med gäng där 11 minuter efter. Sprungit ungefär jämnt med täten dit fram. Så inte exakt vad det var när han passerade där. Men någonstans runt 11 minuter tror jag det var på Järla. Vi har det där. Ja, 11 och 16. Han har tagit 26 sekunder. Bra start av Allan Densler för Järla där. Bäst start hittills. Gernot Kerschbaumer. Oko Panke Schanstad. Han har sprungit snabbast av alla dit fram. Plockat 1.12. Så det är ju inte supermycket tid, men ändå bara 2 kilometer. Ja, det är intressanta klungor nu här. Så ser vi vilka klungor som går snabbast. Det är det handlar om lite grann. För får man en klunga som får flyt och sådär så kan det ju plockas mycket tid på långa natten. Vi kom ihåg förra året på sjätte sträckan när bland annat Albin Ridefelt i sällskap med Timo Sill gjorde en väldigt stark långa natten. Man hade också med sig Erik Ölund och länge inte ännu i Erik Ölund för GMOK. Och de lagen kom ju med i matchen igen tack vare... En riktigt bra långa natt när de tog in. Jag får med det var över 6 minuter. Ja, och nu ser vi den här nästa klunga ticka in med Ponke Schanstad som avancerar i klungan. Kovi ligger ju längst där framme. Torun Metsenkevet har positionerat sig. Ja, vi kan ju mäta den tailen där sen också. Jag tror det där blir ett farligt gäng in under natten. 31 lag var de just nu.
Det jag tänker lite är att alla topplag ligger nästan längst där fram och det kan ju bli en lite trygghetszon man ligger i där. Man tar kanske inte det här sista trycket utan alla är ganska nöjda med att vara längst fram och nöjdas utav alla. Givetvis Kalle Van Rasti för man har bäst avslutning då så att Kirill Nikolov behöver ju inte slita ihjäl sig. Han vill säkert ha lite kraft kvar på slutet samtidigt som Ludvig Åhlund passerar som 84 lag här ute vid radion. Roden, bra MS Parma 2, Tyrving 2. 83 lag har passerat ute vid den första tv-kontrollen på den långa natten. Sist i den här sildklungan var Ravinen som låg och sladdade med Martin Poklopp. Ja, får se om det var en tendens, men han har öppnat väldigt hårt. Han har bara tappat 8 sekunder på sträckbästan dit fram. De har sprungit väldigt fort här, jagat och jagat. Och vi såg, var det, ska vi se här, var det Linné lag 2 där tillsammans med Järla lag 2, Sebastian Hägler och Henry McNulty och så var Järla lag 2 de med också. Här är vad vi har kvar efter på den här långa natten då. Vi har ju varit vid TV-kontroll 1 och sen så händer det fler saker. Nästa TV-kontroll är som du ser där Isak efter 5,5 kilometer. Absolut, då ska vi få TV och mycket GPS däremellan. Sen ska de in och varva här efter 9,1 kilometer. Sen är det Skogsbike, Hedman och Wallsten efter 11,7 kilometer och då börjar man bli lite trött kan jag tänka mig i klungan. TV-kontroll efter 13,8 kilometer. Och växling 16,6 kilometer och Bengt han inflikar att nu är det ny dag. Nu ska vi borsta tänderna för nu är det söndag. Just det, det har slagit över till, vad är det den 10 maj? Midnatt och långa natten som sig bör. Här har vi ett fint gäng, Tom kommer till växel. Och då är det lag 140 och uppåt som stämplar här nu för er som följer. CEOK Vilse, VKK, Motala, se Skogsfalken, Rasti Kurikat. Växlar ut sig här då är man ungefär 150:e lag då alldeles strax ut på den långa natten. Ja, jag tror att Timo Sild och Alexander Kratov Karsbaum kommer plocka många minuter här. Jag tror ingen kommer ta riktigt ansvar där längst där fram. Och nu har vi Night Fox International har precis stämplat. De är på väg in Nadja Wolinska och ska plocka kartan där. 15:52 efter ligger Night Foxes International. Nej, de är 25 minuter efter. Nadja har tappat 15 minuter. Men hon har plockat 2 placeringar på den här sträckan. Så att bra lopp från Nadja Wolinska. 73 minuter då på den här andra sträckan. Och ja, placering, vad hade vi? 149. Ja, har en bit upp till det där 100-sträcket. Nu när Tove Alexandersson ska ge sig ut på den långa natten. Ja, spännande för de här killarna som får springa där med Tove nu då i natt. Se vilket ansvar Tove tar. Se att Patrik Karlsson trycker på bra för VKK, den gamla nordiska mästaren i sprint där. Och vi ska också titta på lite mer GPS innan vi ska ha tv-kontroll. Så att vi lägger ut kartan i bild igen och så ska Eva få berätta för oss vad som händer. Ja, vi ska jämföra de två stora klungorna, den första och den tredje. Kalevan från den första klungan och Orion från den tredje klungan. Vi ser att Orion går mycket snabbare. Medan Orion springer som du vill göra. Ja, uppe på höjderna går det betydligt fortare. Vi ser att tätklungan harvar runt där i det gröna. Och tappar svansen är en minut.
Så det här kostar över en minut. Och Orion inte, gick inte helt perfekt i början av det här vägvalet heller. Och då kan man säga, då har vi inte tyckt